Vi startar så här. Vad hände idag? Ni kommer aldrig ens tänka på vad som har hänt idag. Liksom, kolla bara var vi är just nu. Det är inte liksom skärgården. Det är liksom stora ställningar och... Tjena allihopa, nu ska vi lämna svenska högarna. Och vi har ju ett problem med ankaret. Ni ser ju ankaret går här. Sen så fortsätter det jättelångt nästan till andra sidan. Så om vi drar ut oss nu med båten, då riskerar vi ju att gå på grund. Så pappa ska simpa efter och snorkel och dra ner under vattnet och försöka lyfta upp ankaret. Upptaget slutfört. Åh fy fan. Här ligger min fena till Vincent Fingbrälan. På botten. Annars kan jag ha den. Nej. Tack så mycket. Innan vi åkte så fotade jag den här coola grodan. Den bara satt där vid sidan av. Vem är där ute? Jag ska dit nu. Nu är vi här på Coop i Möja. Och det fanns inte så mycket glutenfria saker. Det fanns ett paket kakor. Ett paket pasta och ett paket slingor. Nu ska jag lägga till. Nej, jag bara kolla. Jag la till första gången i sommaren. Åh, vad fint jag la till. Och det vi ska göra nu är ju att tömma bajset. För det är ju olagligt att släppa ut bajset i sjön. Då måste man stå här och sugpump. Jag känner att det kommer. Det här är dimman igen. Och det är ju läskigt att åka dimma ju. Nej, det verkar inte ha hänt något. Ni som inte vet. Vi gick på grund. Inte så här på grund. Vi åkte över så dreven såg i. En liten ribbåt och en brutal båt kommer. Och så kommer en annan båt. Så kommer tre båtar. Jävlar vad stor den är. Varför ändrar du den? Att repen klarar av så här kraften då. Hej, hej, hej. Ja, vi är på ett Volvo Penta båtvarv. Och imorgon ska båten lyftas upp. Och vi blir kvar här över natten. Vi är ju långt från Stockholm. Var är vi? Norrtälje. Norrtälje är vi. En till olycksfågel som har kört på grund. Ja, du har den nya. Ja, det måste man väl ha. Va? Ja. Det här är den nya GoPro. GoPro Session. Här är ingen bra. Nej, nej, precis. Du har slagit i roder. Det här du sliter bort hela roder, hade chockat. Ja, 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 självklart. Jäklar, jag kissar. Du har köpt ett kilo rygg. Jag tror det bara var 500 gram. Ett kilo? Vad ska jag göra med det här? Ja, ryggbiffar idag igen. Mm. Och idag var det ju, ja, det var det enda stort kaos. Många upplevelser. Säg hej då och klart för båtsemester. Tjena allihopa. Nu har precis packat ur båten. Och vi ska ta upp den ur land. Och kolla hur den ser ut. Den där var ju lite rykt. Jag åker iväg. Nu har vi precis blivit avlämnade i Norrtälje av båtvarvets dotter. Vi är hemma! Har du längtat efter mig? Har du längtat efter mig? Ja. Ja. Vad ska du göra då? Fest. Men på dagen, klockan är ju bara 11:30. Klockan 2. Va? Nej! Åh, vad du ser ut. Jag är ful. Nej. Jag satte igång mat, kokade potatis och satte på köttet som varit över. Jag glömde ju bort maten. Så du luktar lite bränt. Oh my god. Jag är så jäkla trött. Nu har pappa varit så snäll så han har lagat ny mat. Jag är jättetrött. Så vi har valt att gå på bio. Försocka oss så det blir ingenting mer idag. Nej men såklart grabbar, jag kunde inte låta er att filmen skulle ta slut så där. Så vi ska dra och bada! Vi är på väg! För att bada. Det är första stoppet blir Tantolunden. Jag har ingen vad det är, men det låter bra. Toppenbar plats. Tillbaka till bilen. Då har vi badat klart.